Foran en utsålt LSK-hall så vinner LSK årets första träningskamp 2-1 över Fredrikstad. Andreas Jørgensen, hur uppsummerar du kampen? Fint, med en fullsatt hall. Det är härligt för spelarna att känna när man har tränat i 3 veckor. Och sen göra det inför lite anspänning och med en motstånd som gör livet svårt. Det är att börja förbereda sig för riktiga tävlingsmatcher. Så det gillar vi. 2 17-åringar blir avgörande sån resultatmässigt med El Shaddai Fura och en nigeriansk prövespiller, en ung spiss som det bara kallar för KP. Artigt att unggutarna visar sig fram, även om han sist bara är på prövespill då. Men jag tycker över 90 minuter så är jag väldigt nöjd med att vi sitter ihop som lag, vi beter oss på ett sätt där vi hela tiden förstärker varandra och hjälper varandra att rätta till när det blir fel. Så oavsett om det är mer erfarna eller unga spelare på plan så gillar jag verkligen den delen av vad vi visar upp tillsammans. Och sen är det ju fina spetsegenskaper som gör 2 mål, vilket alltid behövs i ett lag. Någon som tar ansvaret när chansen kommer och trycker dit den. Så det är fint att vi 17 år, man är huvudet kallt, kvaliteten att sätta dit bollen, ingen tvekan. Är det något annat speciellt du tar med dig från den här kampen här som du noterar med stora bokstäver? Men vi har pratat mycket om hur vill vi uppfattas spelmässigt, hur vill vi uppfattas som grupp och individer när vi är ute på plan och utanför plan. Och det är framförallt de breda dragen där, hur vi hela tiden gör varandra bättre, hur vi hjälper åt att skydda när någon gör ett misstag. Och att vi försöker spela ett sätt där vi sätter press på motståndarna så att de känner att de är under hot mycket. Så det innebär att vi är dominanta i spelet och det tycker jag är ganska långa perioder vi är. Sen är vi tidigt ute med det och nu är det dessutom mixat med någon provspelare och mycket byten. Men överlag så här magkänslan är att vi fick ändå ganska mycket på plats för att vara första matchen. Då har det planlagt en träningskamp på Tenerife, dit reiselaget på tisdag, och så är det Sandefjord här igen 16 februari. När regnar du med att börja och spissa laget i förhåll till att fasa in en elver? När sker det, tror du? Jag vet inte, det är svårt att sätta datum på. I början känns det väldigt viktigt att alla som är friska och hela tränar bra och visar att man vill vara en del av det här ska få en bra chans och visa att man är med i konkurrensen idag. Det är väldigt svårt att säga vem som inte skulle vara i den konkurrensen av de som är på plan. Så att vi får väl se när vi känner att det är dags att börja spela ihop ännu mer relationer och få mer 90 minuter tillsammans. För det är klart, ska man bli dominant, bryta ner låga försvar, bli duktig i relationer, så behöver man också få en chans att spela ihop vissa spelare. Så att, svårt att säga exakt när det är, men det kommer absolut vara en period i början där många känner att man har en chans att visa att jag är med på båten, jag har någonting att bidra med. Idag var ett bra bevis på det.